Så till ett väldigt viktigt ämne, nämligen sex i gråzonen. Alltså sex som inte riktigt blivit som man har tänkt sig eller som har gjort ont eller kanske till och med känns fel. Det känns kanske extra viktigt att prata om när man är ung. Vi har därför bjudit in ungdomsmottagningen i form av Sofia Strand, barnmorska, Magdalena Patetsos, kurator. Välkomna båda två. Är det vanligt att ungdomar söker sig till er med sådana här frågor? Ja, men i och med att vi jobbar med sexuell hälsa så är det ju vanligt att vi upptäcker det här när de kommer till oss. Alltså, vi håller ju hela tiden på och pratar om sex. Alltså, de söker kanske för ett gravtest eller preventivmedel eller något. Då pratar man hur har det här sexet varit, hur var det för dig? Och då framkommer det väldigt ofta. Och det vi också ser när vi har chatt till exempel på de ställen vi har där, det är ju liksom ungdomarnas arena att skriva. Så i text framkommer det väldigt, väldigt mycket. Mm. Magdalena, vad har du för erfarenheter av frågor på det här ämnet? Jag skulle säga ändå att det är lite svårt. Det är sällan någon kommer och säger sig, jag hade sex i gråzon, kan vi prata om det, hur var det? Utan kanske mer på kuratorsidan, att man kanske har ångest eller svårt att sova, sömnsvårigheter eller panikångest. Det här är ju dock symptom som man kan ha av många andra anledningar. Det behöver inte vara kopplat till ett sex, men det är ändå en signal som kroppen försöker säga att någonting inte riktigt stämmer. Mm. Och när man börjar pilla lite och undersöka det så kan det framkomma att man har sex på ett sätt som man kanske inte vill egentligen. För det här är ju sex i gråzonen, ska vi understryka. Det handlar inte om övergrepp, utan det när sexet inte har blivit vad man tänkt sig från början egentligen. Precis. Jag skulle säga att det är väldigt vanligt, till exempel, om man är jätteintresserad av en person och så träffar man den personen och så initierar den personen sex, den vill ha sex, och det handlar ju också om en maktbalans där. Man kanske inte vågar säga nej för att jag är rädd då att den här personen inte ska vilja vara med mig. Mm. Och det här är ju beslut som man måste fatta inom liksom millisekunder på. Så ska jag säga nej eller inte? Kommer personen i fråga vilja vara med mig då eller inte? Mm. Och det där är ju jättesvårt. Även för vuxna personer så är det ju svårt. Och nu pratar vi om ungdomar som kanske inte är jättevana. Mm. Vilka är de vanligaste funderingarna när man kommer till dig till exempel? Liksom, ska det kännas så här? Ska precis. Det göra ont? Ska, precis. Det här är jätteviktigt att man pratar om. Hur ska det kännas när man har sex? Och det som är en bra tumregel, det är att det ska kännas bra före, under och efter sex. Att man hela tiden har med sig det när man har haft sex. Liksom, hur har det känts? Ja, men man kan vara jättesugen innan sex och man startar. Men sen, nej, då kan ju liksom lusten precis sluta. Och det är sånt som vi pratar om mycket. Skulle du säga att det är lika mycket killar som tjejer som har de här funderingarna som kommer med de här frågorna till er? Eller är det vanligare med att det är unga tjejer? Vi träffar ju större andelen tjejer såklart. Men det är klart att killar har de här funderingarna också. Det beror ju på massa olika saker hos killar också. Det kan ju vara både psykologiska orsaker men också fysiologiska. Alltså det här med förhuden, strängen. Det kan vara jättemycket olika saker som gör att sexet inte blir bra. Också machobilden. Det finns ju hur mycket som helst när det gäller det här. Men det är ändå flest tjejer som kommer till ungdomsmottagningen. Till båda er då? Ja, till ungdomsmottagningen överlag så är det så. Varför är det så tror ni? Jättebra fråga. Det är något som vi alltid jobbar med och vill få in killar. Många har ju en bild av att ungdomsmottagningarna nu sitter ju vi och pratar om sex också men det handlar ju inte bara om sex utan man får ju komma till oss av andra anledningar också, men om man tänker så kanske man tänker att det är preventivmedel och idag, den marknaden är ju mest för folk riktat till kvinnor det är kondom som finns idag för män. Och så vet vi också att killar överlag vill ha mer tillgänglighet digitalt. Och där jobbar vi också jättemycket med det så att man kan nå dem på det sättet på den arenan de helst befinner sig. För det visar ju forskning. Liksom. Så att ja, vi jobbar på att få dem att komma till oss. Sen är ju sex är ju liksom, det är ju så mycket subjektivt och så mycket liksom, tycke och smak och väldigt individuellt. Men går det att säga liksom så här ska det kännas? Liksom, har det inte känts så här, då har det känts fel. Nej, men precis. Lite som jag sa förut, att det ska vara den här tumregeln bra före, under och efter. Men när det gäller kroppen, när man tänker på, det är ju jättemycket både hjärnan och könet. Det är mycket som ska vara i balans när man har sex. Liksom. Och ska jag berätta lite om den kvinnliga upphetsningen? Om vi går till könet nu, vad som händer i könet på den kvinnliga. För mannen får ju ett stånd. Värt att nämna med ståndet är att man kan få det också när man inte är sexuellt upphetsad.
väldigt vanligt bland unga. Men när det gäller kvinnliga könet så sker det ju jättemycket för att man ska känna lust. Det är där slidan ligger platt, blygdläpparna ligger ihop. Men det blir ju liksom blodfyllnad och blygdläpparna öppnas. Slidan ska resa sig. Det ska pressas ut vätska så man blir våt. Och här har jag med klitoris. Klitoris är ju liksom motsvarigheten till mannens ollon och den känsligaste stället på kroppen. Och det vanligaste för föreställningen är ju att klitoris är så här liten. Men i själva verket är hela den här delen klitoris. Och det är den som är den delen som de allra flesta med kvinnligt kön får orgasm vid beröring. Det här är då täckt. Vi ser ju det här varje dag. Men, liksom. Ja. Mm. Så att det är liksom de yttre blygdläpparna som sitter här. Och så är slidöppningen däremellan. Och det här är ju så fantastiskt, för vi är mer lika än olika mellan könen. För här ligger en förhud som dras tillbaka när man blir sexuellt upphetsad. Och det vi vill säga med det här är att det är jätteviktigt att lära känna sin kropp och se så här, vad tänder jag på? Vad händer i mig när jag vill ha sex? Liksom? Och träna på det och ha mycket egen sex för att lära sig kring det här. Mm. Är det det rådet som du ger när du kommer till dig med just sådana frågor? Ja, det är jättebra. Och där är väldigt tydligt, det är liksom det biologiska, det fysiska. Sen så kommer ju hela liksom, det känslomässiga, den mentala biten in. Sex och sådana liksom närmanden kanske ofta sker på fester, kanske alkohol inblandat. Liksom, det är kanske inte så lätt att veta vad man har tänkt och velat från början. Det där är jättebra att du tog upp. Det var något som vi pratade om innan också, det här med alkohol eller andra substanser som droger och så. Som gör att det blir lite mer suddigt. Det kan vara svårt för en person att läsa av. Är den här personen sugen eller inte? För att det vi vet är ju att den vanligaste reaktionen när någon inte vill ha sex är ju inte att man säger nej, utan det är ju mer att man blir stel och blir frysad i kroppen, att man inte, det blir inget samspel. Och då är det ju viktigt att man kan läsa av det. Och för en själv också, att man vågar känna efter, hur känns det i mig nu, vill jag det här, och då kunna säga nej. Och det kan vara svårare om man är påverkad, absolut. Och kontentan är väl egentligen att känns det märkligt så är det inte bra, eller? Det är ju den lätta kontentan, men det är ju inte så lätt liksom i relation till en annan. Och det är väl där som vi jättegärna vill träffa ungdomar och prata om det mer. För det kan vara lätt när man sitter och pratar så här, men i verkligheten så är det ju svårt. Och speciellt om man är intresserad av någon, märker vi. Det kan ju också vara att man har träffat någon på nätet, pratat mycket där och sen träffat någon live. Och då, om den personen initierar att man inte vågar säga nej, liksom, det är vanligt. Det känns på något sätt liksom lite grann underförstått avtalat på förhand då, att det ska bli på ett visst sätt. Kan vara så, absolut. Men sex är ju också någonting som är spännande för ungdomar också. Det är någonting som man kanske inte vet riktigt hur det är någonting vuxet, hur gör man? Då kan man ju, alltså vi alla påverkas ju av det samhället vi lever i, kultur, religioner, men också sociala medier och porr. Och om man får in sådana influenser som är också något som kan bli lustfyllt, men också något som kan göra att man får väldigt stora förväntningar på sig. Det är också något som kan stöka till det lite med kroppen, om det är något som man själv inte tycker om. Och det är därför vi pratar om egen sex, egen sex, egen sex. För då får man lite mer koll på vad gillar jag egentligen om man går till sig själv. Men skulle ni vilja säga att sexdebuten har gått ner i åldrarna, eller är det samma som det har varit tidigare? Den håller sig ganska stabil. Och det är runt 16-17 där. Genomsnittet då. Så det märker ni i era samtal med ungdomarna. Alltså att det är liksom vid den att åldern som, ja. Som det. Men ofta träffar ju vi de som har börjat med sex. Ja. Och då kan det ju vara att man tänker så här, oj vad många unga som kommer. För det är ju de som är mycket yngre som börjar också såklart. Men när man tittar på forskningen så ser man att det ligger ungefär samma. Hur viktigt är det att vi som föräldrar pratar med våra barn om sånt här? Och inte bara ni gör det så att säga, utan vi ger oss in i det också. Men det viktigaste är ju att det ska kännas bra när man pratar om... Vi kan ju inte säga att vi ska tvinga alla föräldrar att prata sex om det inte känns naturligt. Men det är viktigt att man vet vart man kan vända sig till och att det finns en öppenhet kring det här och också kring det här med samtycke, att våga säga nej
tycker vi är jätteviktigt att det finns med i samtalen hemma. Ja, verkligen. Och vi öppnar upp nu för att ställa frågor. Ni är välkomna att mejla in dem till nyhetsmorgon@tv4.se. Alla frågor som har med det här ämnet att göra. Vi behöver ungdomsmottagningen på plats. Det är bara att ställa frågor till de här experterna som vet allt. Så kommer ni tillbaka efter 22:30 och svara på dem. Mm.